Hej hej, jag har en liten uggla som vaktar när jag tränar. Och nu ska jag visa vad jag kan. Hej då ugglan. Jag kan skriva på ett tangentbord. Det funkar så här med ett pepparkorn under handen. Men det går inte så väldigt snabbt. Men här är någonting som går ganska snabbt. Hej då.